Och samtidigt så har vi en händelseutveckling i Burma. Ett militärflygplan från Burma uppges ha försvunnit. Det rapporterar nyhetsbyrån AFP. Det ska vara 116 passagerare som befunnit sig ombord på det här flygplanet. Och uppgifterna om det här försvunna militärflygplanet kommer från den burmesiska militären samt en källa vid en av landets flygplatser. Det rapporterar nyhetsbyrån AFP.